Du koser deg ikke nå, eller? Nei. Han tar den korteste veien, han er i Baldo. Er det i Baldo? Ja, i Baldo. Stivig nå, i Baldo. Bra! Det er bare sånn parkeste, man kjører sånn parvånd. Två långa tyglar samtidigt. Nu är det faktiskt gruppen som är snabbast. Ja. Ja. Han är skicklig. Du har det inte gud nu eller? Nej. Så söt. Det är inte på listan. Okej, kom igen. Vi måste komma bra. Det är bara det. Okej. Så gud han så. Det är en pengar då. Kom on. Vi måste komma lite. Vi måste få fart den här gången. Kom on. Ja. Se, du. Han ikke er lærevillig, han er jo helt...